idag ska jag smaka de här tre Mr. Beast-chokladerna. Jag fick dem i påskägget. Jag ska börja med att smaka original. Yes. Den luktar lite konstigt. Smaka. Bra. Det är bara fyra ingredienser. Jag tycker den var ganska god. Det är säkert mindre dåliga saker i en vanlig choklad. Det här är fem. Det är så här organiska choklad och organiskt. Jag säger ekologiskt. Mm. Jag tror att du kommer gilla den här bäst. Vilken? Den här mjölkchokladen. Jag tycker den var god. Nej. Nej, inte vår favorit, är det sagt. Men superäcklig. Nej. Oj. Får se hur den ser ut. B. Jag lämnar inte ens hela din massa. Ja, men det står något. Där är mjölkchoklad. Share. Share. Sare. Nu smakar jag. Mjölk och organiskt vaniljpulver. Det här är jättehård. Mm. Jag smakar en pittis. Nej, jag ska gå. Mm. Jag har 10 av 10. Mm. Eller 9 av 10. Mm. Och den förra fick kanske 4 av 10. Mm. Många poäng. Hur många är du? Ja, men jag gillar båda. Själv. Om man undrar, mjölkchokladen. Kona på detta grass. De som mjölken kommer ifrån. Grass-fed milk. Det var väldigt roligt att kona inte på detta gräs i alla fall. Det hade ju annars kunnat vara oat milk. Vad är det för smak? Salt. Sal. Eller? Mm. Får se. Det där är som den första, fast med... Får se. Mm, testa. Mm, här är superbra. Oj, den gick rätt med. Jag vill ha... Salle. Kär. Får jag smaka en liten bit? Jag känner inte så mycket salt. Smakar du det? Nej. Jo. Den är jättesalt. Jag känner inte så mycket salt. Nej. Den var inte så god. Den är helt okej. Men jag tror att den här är mycket nyttigare än typ... Marbo. Ja, jag tror att den är mycket nyttigare än Marbo. Jag har den med av den här. Ja, så vad säger du om Mr. Beast choklad? Mer roligt än gott, säger jag. Eller säger du sagt? Den här var god. Den var äcklig, äcklig. Mr. Beast mjölkchoklad, den rekommenderar jag. Om ni gillar salt, så kan ni köpa den här. Mm. Hej då!